mycket arrangemang som händer i Gustavsfors nu. Så nu ska vi träna. Träna med Ingela. Nu ska vi se. Då är det knäböj. Då böjer man sig ner så. Tar ett paket. Sträcker upp. Lägg i band. Och så ska vi ta en sträckning. Så. Så nu förenar vi nytta med nöje. Delicious. Det ser ju ganska bra ut nu. Men så är det så man ska dricka mycket. Coca-Cola. Icas vatten. En, två, tre. Oj, hon har druckit ganska mycket i den där familjen. Och... En gång till. Upp. Ner. Upp. Och ner. Och upp och ner i band. Och sen så har vi ju andra som också är väldigt engagerade här i affären. Nils! Tränar du Nils? Men Nils, vad lärde du för? Och det är viktigt att aldrig gå för till kanotmaran. Det är en ny roll.